Kan man hålla på med gangsterrap utan att vara kriminell? Kopplad. Bevisligen kan du ju det. Man kan det. Om du tittar på idag så finns det ju väldigt många som gör det. Hon kunde inte nå fram till mig, hon såg bara det där mörkret. Så hon gick in i så här kyrkor och så tog hon så här vykort och sånt med så här bibeltexter. Förstår du? Hon är inte heller troende vid den här tiden liksom. Förstår du? Så hon bara, det här behöver han läsa. Det här behöver han läsa. Det här behöver han läsa. Så tog de här vykorten. Och så skickade hon dem till mig. Förstår du? Så här vykort med bibelord. Och en av de vykorten som hon skickar. Det är den här fotspår i sanden. Jag tänkte precis säga det. Ja. Vad sjukt. Och hon skickar den till mig. Den här fotspår i sanden. Och den lägger jag på den här låten. Ställ dig upp. Förstår du? Så jag lägger den, avslut, jag kör hela den där låten. Ställ dig upp, du som har liksom, är du med dig? Är du rädd att man ska se dig? Liksom, ställ dig upp. Och så läser jag den här slutet. En natt hade en man en dröm. Han drömde att han gick upp på en strand tillsammans med Gud. Och på himlen trädde händelser från hans liv fram. Och han såg att varje gång som det var mörka, jobbiga händelser. Så såg han att det bara var ett par fotspår i sanden liksom. Och han sa, och detta bekymrade honom, och han frågade Gud, hur kommer det sig att ni hade det som svårast och som jobbigast och jag behövde det som mest? Hur kommer det sig att det bara ett par fotspår? Hur kan du lämna mig när jag hade det som värst? Och då säger Gud, mitt kära barn, jag älskar dig och jag kommer aldrig lämna dig och jag kommer aldrig överge dig. Och när du bara såg ett par fotspår i sanden, då bad jag dig. Det är fantastiskt. Och tänk att det var mamma som skickade den där, du vet. Och jag minns, det här var ett minne som jag fick tillbaka för några veckor sedan. Jag satt i bilen och jag bara började gråta i bilen och bara fylldes av en sån tacksamhet liksom, att mamma skickade det där till mig, förstår du? Sen jag tog den där och använde den där i låten, och vet du hur många meddelanden som jag och Leo har fått om just den här ställde upp låten, att det har burit människor genom svåra tider, att människor har sökt behandling, att de har sökt rehab och såna här grejer, vänt sina liv på grund av den här dikten, förstår du, så i den här låten. Så ja, God works in mysterious ways. Alltså. Really, really. Och kartellen, om vi liksom bara gör en avsnitt på kartellen och går in på din gudstro och så som du lever idag. Hur var relationen med de andra i kartellen? Vi har många förfrågningar, så här, din så kallade beef med Kaka, din relation till Leo idag. Hur var det att jobba med maskinisten? Ja. Ska vi börja med Kaka? Ja, alltså Kaja är världens finaste kille, förstår du? Och sen när vi... Alltså det var så mycket mörker och strul i kartellen, förstår du? Sen jag var ju också hur strulig som helst, förstår du? Så när vi avslutade, det var ju så när kartellen, alltså ett tag den lades nästan ner 2011, förstår du, det hände ingenting. Och Kraja, han hade ju liksom, han var bra, han var schysst, du vet, han hade tagit hand, han hade ställt upp för mig också och så. Och vi hade roligt tillsammans, vi skrev våra texter och allting sånt där. Men sen det blev en splittring 2011, förstår du, så och där hamnade Jerry och Kraja på en sida. Jag så hamnade ju på hatten. Ja, precis. Och på Guds sida. Nej, men jag hamnade ju på hatten, och det är det här man inte tänker på i den här sidan. Så sen så, och Leo var skitsned på mig, förstår du. Och hatten är ett behandlingshem som alla vet. Precis, vet. Och Leo var skitsned på mig. Sen kom ju Leo till mig och sa okej, men vi kör en chans till. Du har en chans till, för jag hade ju pundat så mycket liksom. Och så sa han, du får en chans till, men då, nu är du med och nu gör du som jag säger liksom sådär. I den här musikkarriären, förstår du. Och nu ska vi köra ett varv till. Och då var det ju, och då gjorde vi det. Och då kom ju mina områden och allting, förstår du. Men då hade den här splittringen redan hänt. Och då kan man ju, när man ser tillbaka på det, så kan man ju liksom tänka så här, ja men de drog. Men det var inte, det hade redan skett den här splittringen innan. Och sen du vet, förstår du, jag krabblade ut från det här behandlingshemmet på mina knän liksom, förstår du. Och jag var väldigt svag vid det här tillfället, så från min sida, jag har alltid bara haft kärlek, djup kärlek till Kraja, och jag har det fortfarande än idag. Jag har förstått att han har varit sned och sådär, säkert han har alla anledningar att ha varit det, men jag önskar bara honom allt gott liksom. Och jag tror att det är ömsesidigt.
Det är precis. Och Leo, hur var det att jobba med honom? Alltså, eller förlåt, hur är er relation idag? Ni har ju gjort en podd. Ja, den är bra. Och det var ju så att, alltså, man måste förstå när man går ut från ett sånt djupt mörker som jag har varit i, och med så mycket, du vet, det är så många som lider runt omkring en, förstår du, barn och familjen och sånt. Så jag fick ju så tydligt att jag måste hoppa av från kartellen. Jag måste lämna det här. Du vet, så jag tog ju ett år och så bara klippte mig och pratade inte med någon, liksom, förstår du, 2 år nästan. Mm. Och bara liksom, verkligen. Och det var ju jättesvårt för Leo att förstå. För att jag sa ju så här, nu ska jag följa Jesus. Men det hade han ju hört att jag skulle göra i flera år, förstår du. Mm. Jag bad ju liksom frälsningsbönen med hans mamma, liksom, förstår du, sådär. Och så att han, det var ju liksom en konstig förklaring för honom, förstår du, och sådär. Och sen, det var inget nytt liksom. Nej, men sen så, okej, nu ska den här dåren göra ett till, du vet, pizza eller pannkaka och försöka bli det. Men det var ju på riktigt den här gången, förstår du. Jag var ju verkligen all in, men det vet man inte då. Mm. Så att det blev ju, det var inte enkelt, och sen det sköttes inte helt snyggt från min sida heller. Mm. Och han satt ju, förstår du, så. Men han hade ju kvar när jag drog så det var inte så att han hörde inte mig, alltså det var, för jag var noga med det, att nu ska liksom, han ska ringa till alla, och han ska inte höra så men Sebbe var just här eller Sebbe var där, alltså förstår du vad jag menar, utan jag tänkte, nu visar jag liksom, det har ingenting med Leo att göra, för det hade inte med honom att göra, utan det har, nu tar jag liksom en paus från allt och alla liksom, och bara fokusera på Gud, församlingen och familjen. Och det höll jag liksom, och det var ju en och sen eftersom man såg sen att det här faktiskt bar frukt, att jag blev frälst, alltså, att jag blev liksom räddad på riktigt, att jag tog inga återfall, jag skötte mig liksom, och sen så det gjorde ju den här försoningsprocessen möjlig då, så att idag så snackar vi och han har hjälpt mig skitmycket också, förstår du, så att jag är tacksam till honom, du vet. Och idag så är den relationen helt okomplicerad. Skönt. Och Jerry har vi ju liksom redan varit inne på lite grann. Ja. Och han också, du vet, han är ju en fett fin människa. Och han också kom in och verkligen hjälpt. Alltså, du vet, om man ska beskriva Jerry, så han är liksom, alltså han är fett kapabel människa, förstår du, han gör det han säger att han ska göra, han kommer när han ska komma, han är liksom allt det som vi inte, alltså, ja, förstår du, det var så här raka motsatsen, han var fett strukturerad, sa ordning, nu ska vi göra det här, nu ska vi göra det här, och sådär, och sen var ju vi helt pundiga, förstår du, och så det, han hade ju värsta huvudvärken med oss, men också, om hade inte Jerry kommit in, så hade den här reflektionen, de här sakerna, det hade aldrig blivit av liksom, förstår du. Så han bar mycket, så att han ska ju väl för det. Mm. Ja, verkligen, verkligen. Och sen också han var också, man fick mycket motivational speech från honom också liksom. Han är jävligt intensiv. Ja, man fick intensiva motivational speech. Man var så här, okay, ska jag bli klippt eller få en kram nu liksom. Man visste aldrig riktigt. Vad säger man till någon som är i ett total mörker och liksom uppgiven? Vad skulle du säga till dem? Alltså, att det finns en väg ut. Det finns en väg ut. Vi pratar om en högre makt. Men alltså, för mig, det var Jesus som jag mötte. Han tog min hand. Han drog mig upp ur fördärvets grop. Jag var en våldsman. Jag var en knarkare. Jag var helt trasig. Men jag är inte det idag. Och det är på grund av att jag har fått den heliga anden. Du vet, när Bibeln säger att när du tar emot honom, så ska du få den heliga ande. Och det är det som har hänt, vet. I mitt hjärta förut så fanns det mörker, det fanns hat, det fanns egoism, själviskhet. Du vet, jag kunde inte ta hand om mina barn för att jag var för upptagen med att tycka synd om mig själv. Jag var för upptagen med att fokusera på min egen smärta och allt sånt. Men Jesus, han fyllde mitt hjärta med kärlek, du vet. Och genom den kärleken och genom den kraften, den gudomliga kraften, den helt övernaturliga kraften som inte finns i mig själv, så har jag fått ett helt nytt liv.
Och det är så med livet att om den enda kraften du har och den enda styrkan som du har i din egen, så är det viktigt, vad ska du göra den dagen så din egen styrka tar slut? Du faller, ramlar och då kan inte resa dig upp, men då kan du få en kraft från himlen som kan hjälpa dig att resa dig upp. Så det är vad jag säger till människor som har ramlat och allt har brakat, att om Jesus kunde rädda mitt liv, och jag var verkligen inte värd en ny chans, men jag fick den ändå, då kan han rädda vem som helst. Når du människor när du har de här, ja, uppenbarligen så når du människor, men får du mycket gensvar från människor? Jag har sett, du ligger ju på YouTube väldigt bra, liksom, på tal om motivation and speak, men det är verkligen kraftfullt och det är väldigt, väldigt äkta. Och så får du mycket gensvar från människor från förr i tiden. Gamla polare och liksom. Absolut, självklart. Och sen det var ju, sen är jag på kåkarna och predika där. Det är ju det bästa. Du är på kåkarna? Ja, absolut. Okay, ja. Och jag har ju fått ett specialtillstånd från kriminalvården. Där det står så här att, för jag får egentligen inte vara där jag inne. Tänkte vara fan redan. Ja, men de sa så här, Sebastians omvändelse verkar vara genuin, så vi ska tillåta honom. Så, okay. Så känns det att gå in på kåken? Ja, det är ju underbart. Och det är de här, du vet, klassetter och sånt, och du vet, få komma in och då är de lite oroliga, du vet, de här vakterna innan så här. Jag tillägger det att allt hat mot kriminalvården och sånt där, det har släppt liksom. Jag har inte hat mot någon människa. Skönt. Ja, men de var lite oroliga så här, de bara, men det här är fett stökigt fängelse liksom på Hällby till exempel så här, liksom, och säkerhet och sånt. Jag bara, nej, men jag tror att det är lugnt. Sen avdelningar efter avdelning, det var ju massa vänner, du vet, som satt där. Och då frågade jag så här, jag bara, hur många av er trodde jag fick laddpsykos när jag började? För många tror att du fick en psykos. Ja, det är klart, för det går från mörker till ljus här, folk bara, men sen när de ser att det bär, men sen när de ser att det bär, så får man ju fantastiska samtal. Och du vet, de får berätta om den här Jesus liksom, som älskar syndarna och syndernas förlåtelse, och sen ser dubbelmördare som har börjat gråta där. Du vet själv, man gråter inte på kåken, men, och så när tårarna kommer av Guds närvaro och de känner sig förlåtna och man får kramar och du vet sånt där, det är det bästa som finns, du vet. Det är bästa platsen, bästa kyrkan är på kåken. Coolt. Vad vill du med livet idag? Vad sa du? Vad vill du med livet? Har du allt du vill ha? Ja, absolut. Jag har honom, du vet. Det är allt jag behöver. Men sprida hopp och glädje och du vet. Jag tror ju det att liksom, om vi ska vänta på att politikerna ska rädda vårt land, då får vi vänta länge, förstår du? Utan jag tror inte att lösningen är politisk. Jag tror att människovärdet måste upp i samhället. Man kan se när det går på ålderdomshem, du vet, de är helt nedmonterade, de lämnar gamla människor, de som har byggt upp det här landet, dö, förstår du? Och sen om du tittar på personalen där som tar hand om dem, så är det liksom för våra invandrare som är där och liksom har ett hjärta för de här äldre och jobbar, förstår du? Så och det här är någonting som politikerna aldrig pratar om, hänger med? Och du ser också på skolan att man inte tar hand om eleverna, du vet, förstår du? Det skolsystemet där, det fungerar inte, också på grund av att, du vet, vuxna förlorar auktoriteten, och Sverige har byggt upp sig på ett sånt sätt att de ska ta ifrån vuxna auktoriteten, och du vet, och då blir det barnen som blir stämmer, och då blir det också helt fel. Och jag tror att människovärdet måste tillbaka in i samhället, att vi måste börja älska varandra, ta hand om varandra och respektera varandra, och det är först när det händer som vi kan få se ett bättre land liksom. Och det här engagemanget som du har för samhället och samhällsfrågor och sådär, var det därför du startade din podd? Ja, absolut, och få en annan röst liksom och kunna prata om sådana saker, om förlåtelse och hopp och sånt, tro. Har du förlåtit alla? Jag har förlåtit alla, absolut. Jimmy Åkesson också? Alltså, absolut. Jag har inget, alltså politiskt sett så är jag ju väldigt på andra hållet. Men jag försöker vara så lite politisk som möjligt. Jag var tvungen att fråga om Jimmy för att du var fan. Nej, men jag har inget, alltså jag tänker att allt, du vet, alla de här motsättningarna, förstår, det är därför det ser ut som det gör liksom. Att det finns allt, vi är alla människor, vi kan komma överens, vi kan möta varandra, men vi måste just möta varandra liksom.
Problemet är att de som sitter och bestämmer i det här landet, de har aldrig ens varit i de här utanförskapsområdena. De har aldrig besökt. De har ingen relation till folket, så det blir bara statistik och namn och på papper, och så kan man inte förändra saker och ting. Så vi måste mötas liksom. Ja. Bra punkt. På tal om mötas. Tack för att vi fick mötas den här eftermiddagen på en gata mitt i Stockholm. Ja. Drottningens gata. Ja, på Drottningens gata, precis. Ja. Sol idag också. Fullt med corona som här är där ute. Men värme fanns det här inne. Tack för att du delade med dig. Tack själv. Verkligen. Det här var stort. Tack. Tack.